Ja, hejsan alla. Idag ska jag sjunga en födelsedagssång som jag har skrivit åt Mattias som fyller 50 år den 11 mars. Men inte hemma då, så en vän till dig, Mattias, har önskat den här sången för dig. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Ja, visst ska du leva, ja, visst ska du leva och skjuta i prick på pyrtavlan med hjälp av pilbågen. Av vad ska du leva och var ska du leva ut i 100 år? Av kärlek ska du leva, av kärlek ska du leva och pilbågar du gillar att pricka rätt i piltavlan. Grattis Mattias på din 50-årsdag. Hurra, hurra, hurra! Tack.